Tjena, det är Hampus här igen. Jag är ledsen att det inte kommit ut någon spår på senaste tiden. Jag är verkligen ledsen för det. Men grejen är den att jag är inte så jättesugen på att spela spår längre. Och jag är verkligen ledsen för det. Jag önskar att det kunde vara till skillnad liksom, men jag vet att ni älskar spår. Och jag älskar också spår. Men jag har bara inte någon lust för att fortsätta denna Let's Play just nu. Så jag hoppas ni förstår mig. Jag gör den här delen, men sen tror jag inte jag kommer göra någon mer del på ett tag i alla fall. För jag orkar helt enkelt inte. Det finns så mycket andra roliga spel för mig att spela förutom spår. Och jag menar, jag har redan gjort en hel serie på spår. Och även denna serien liksom, så jag vet bara inte, jag tror inte att jag... Jag har bara inte lust längre. Men ja, vi tar den här sista rundfärden här. Sista delen nu, innan jag avslutar det här. Om jag får lust så kanske jag fortsätter. Jag kommer inte skriva sista delen på denna delen. För man vet aldrig, jag kanske blir gladare, jag vet inte. Men ja, i alla fall. Jag vet att den här går att köpa nu. Problemet är bara det, så fort jag trycker på den här planeten, eller den här solen, så kraschar hela spår. Jag vet inte varför det är så, men det blir bara så varje gång jag försöker. Så jag kommer inte trycka där. Även att jag vill köpa den där, men... Japp. Okej, och nu den med. Det är så dumt. Vad är det här? En krydda till mig? Det var ju väldigt schysst. Finns det här då? Kanske en krydda hemma kanske? Ja det, 5 kryddor. Det är inte dåligt vi. Vad ska jag göra med dem då? Skulle vilka kryddor vara att kunna sälja? 20 röd krydda. Det kan man ju sälja kan man ju säga. Så att säga. Vad vill de köpa det då? Det är frågande. Flyttimperiet. De är roliga. De är trevliga. De gav inte så mycket för den. Skulle jag ju vilja säga. Koloniotrolig park. Skulle jag ju kunna köpa i och för sig, men... Jag vet inte. Vi åker vidare. Någon måste det vara som vill köpa detta vackra sätt med kryddor. Här är ett nytt imperium. Det är de lila, just det. Det är de lila, det. De kanske vill köpa gula kryddor. Nej. Inte det. Här finns det dock något. Kanske något roligt att hämta. Okej. Vad är det? Jag såg den allt från långt avstånd. Tänka sig. Så där. Kugghjulsmurar. Men. Den var fin. Jag tror jag avlägsnar mig från den här planeten nu. Jag vill inte vara här mer. Nu när någon kan se att jag varit här. Det kan aldrig sluta bra. Men är det något mer här? Shit alltså. Är det ännu mer skit här? Där borta. Där. Vad är detta? En gyllnig jord. Ja, nu har jag 3 stycken. Bara blir bättre och bättre. Okej. Jag skulle... Ännu fler. Det är så tråkigt är det. Så kan jag inte åka dit. Alltså så fort jag trycker på själva solen. Att åka dit liksom då. Då går det... Oj, shit, de... De ska jag utrota. Det glömde jag. Jag har ju kvar dem. Shit, nu åker vi dit. Nu drar vi hit. Hur många kolonier de hade kvar? Jag minns inte sen sist. Alltså. Tror de har... Borde... Oj, de har bara en kvar. Shit. Men det här var inte deras hemplanet, va? Ja, det var inte så mycket kvar här. Sluta skjut mig, jag ska bara ta i ett system. Erövra. Det är helt och hållet förnuftigt att sluta sig till oss och vi har inget. Och vi har förlorat slaget. Och då avbryter anfallet ska vi evakuera. Systemet löver inte mig. Okej, jag gör anspråk. Tack så mycket. Bla bla bla. Jag vet vad som händer. Man får massa muffins och grejer. Oj shit, jag kunde ha editat den här stan lite kanske. Åh! Kryddor. Kryddor?
Jag har 44 röda krediter. Jag måste kunna sälja det till några. Okej, okay, jag skulle kunna edita den här staden nu då. Eller kolonin heter. Förlåt. Men det har ju varit en stad, det är fin den. Så då är det väl en stad antar jag. Okej, okay, då ska vi se. Underhållning vill jag nog inte. Jo, vänta nu. Fabrik är nog bra att ha. Men hus är ännu bättre. Så. Mycket underhållning. Nu är de glada. Kanske en fabrik istället hade varit bättre. Testa med det. Där. Ja, det blir bra. Det blir bra, är det? Okej. Okay. Då så. Vad är det här? Bellum. Jag bara utforskar lite planeten nu då. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra här. Det är det här jag menar. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra i spår längre. Det är mest det. Det blir lite... Alltså, jag ska inte säga... Rymdfasen... De har lagt så mycket... De har lagt ner så mycket tid på att man ska ha mycket att göra i rymdfasen och sådär. Men jag tycker nästan att varelsefasen är liksom roligare. För där kan man ändå liksom... Hålla på och... Ja, alltså... Kan bygga sin varelse. Man kan så här, strida och så här, men... Kan man inte här? Alltså, det kan man ju för sig, men... Inte på marken mellan armar och ben. Om ni förstår vad jag menar. Vad är det här? Det var inte ens fin. Vad skulle jag vilja ha den för? Jag vet inte. Av någon anledning fick jag den. Så. Så kan man säga. Bah. Okej. Jag skulle kunna... Ja, jag vet inte vad jag ska göra alltså. Får hitta på någonting. Något sista jag gör. Jag har bara inte något mer att göra än om ni förstår mig. Skulle kunna ta och åka så långt in till galaxen jag kan. Bara för kul liksom. Avsluta så lite. Ja. Här kanske man får lite bränsle kanske. Japp. Okej. Vi gör så. Den är på. Det är bra. Jag kommer behöva den. Jag skulle kunna ta och köpa lite såna här hälsopaket. Det är bra att ha. Eller så går jag och säljer mina kryddor först. Till någon som vill köpa mina kryddor. Dit kan jag inte åka, nej. Det är så dumt. Här, vänta, nej. Nej, där. Nu ska vi se. De här är glada. Ja. Här. Ja, ah, de ville ha. Oj, shit. Det var bra. Shit, vad mycket pengar. Jäklar. Ah, ja. 200 000 typ. Det är bra. Okej, nu skulle jag kunna åka och köpa såna hälsopaket igen. Bara inte åka trycka på den där som jag spelat kraschar av. Okej, här. Hej, är det va? Hälsopaket. Ska vi se. Reparationspaketet i och för sig, men det är nästan samma sak. Den skulle jag ju behöva köpa egentligen. Ah, skitsamma. Hur många kan jag köpa egentligen? 5. Ja, de hade nog bara 5. Ja, energiladdning kan också vara bra att ha. Frågan om jag ska köpa den eller den? Ah, jag köper den. Lika bra. Jag kan köpa båda 2 i och för sig egentligen. Okej, okay, adjö. Nu kör vi. Sista etappen. Vilket håll ska jag åka då? Jag kan ladda upp mig först lite kanske. Det är ju dumt att åka iväg när man inte är full. Oj, det lät lite fel. Det gör det kanske. Okej. Vilket håll blir det nu då? Däråt, okej. Okay. Det fixar vi. Så, då bara åker vi här. Det är lite så här, nu ska man ha lite så här lastbilsmusik här så att man är på väg liksom. Säg inte att det tar slut här, nej det gör det inte. Det gör det inte, det är lugnt, nej. Nu var det stopp. Nu var det stopp. Faktiskt. Jaha. Jaha, hur ska vi göra då? Får väl åka längre hitåt kanske. Jag vet inte riktigt vart jag ska åka kanske. Här är en väg bort dit, men jag vet inte om den är... Jag tror jag är fast här alltså. Men jag inte kan åka dit. Jag skulle behöva mycket större såna här. Jag tror man får det att åka mycket faktiskt. Så jag kan testa det.
testar bara att åka så här. Jag vet inte hur långt man måste åka, men inte för långt hoppas jag. Massa som vi snackar med nu. Men då riskerade jag att krascha spår. Så det, oj, de var det. De var är på mig. Jag undrar vad de sa. Kan jag gå och äsa på dem kanske? Ja. Kan fråga dem vad de vill. Hej. Nu kraschar spår. Jag skämtar inte, nu kraschar faktiskt spår. Ja, det var inte så oväntat. Men ja, jag skulle avsluta delen snart i alla fall. Men tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon. Även att det var inte så roligt kanske idag. Men ja, alltså vad mer har jag att säga? Jag är ledsen alltså. Jag vill att ni ska få det ni vill ha. Och jag vill verkligen liksom ha roligt när jag spelar spår. För det är ett bra spel i det. Men jag har bara inte lust att göra mer. Så det är därför. Så jag är ledsen alltså. Jag är innerligt ledsen. Men ja, vi syns någon annan gång. Förhoppningsvis så har ni inte gett upp mig helt bara för att jag inte ska spela spår så mycket mer nu. Men ja. Så ja, jag säger hej då. Så syns vi någon gång. Hej då.